Det bästa med att jobba som projektingenjör på Prim, det är att man får göra väldigt många olika saker. Allt från konstruktion till beräkningar, bygglovshantering, layouter. Det är väldigt brett och det är väldigt fritt. Det tycker jag är kul. Du är alltid nära till platsen där projektet ska genomföras. Vi är ju on-site hela tiden. Vi lämnar en tekniska lösning till en entreprenör. Entreprenören tillverkar den och sen kan du ut och kolla på det. Se mina saker, det jag har ritat och skapat. Det är roligt. Man får liksom en kick av att jobba ihop med sina kollegor. Man blir dagligen imponerad över hur mycket alla kan och hur duktiga de är. Som projektingenjör så får man planera sina dagar väldigt bra själv. Och det är väldigt enkelt att styra sin egen arbetstid. När man har suttit på ett tufft jobbmöte och bara ger sig ut och simma eller cykla. Det är gott. Jag rensar och gör plats för nytt. Och tankar på med ny energi. Jag dansar salsa för att få energi. Allting blir ganska litet när man väl är ute och får slappna av och tänka igenom saker och ting. Det är väldigt skönt. Vårt stora fokus just nu är att leda utvecklingen mot ett hållbart samhälle. Vi är ett av världens mest miljöeffektiva raffinaderier. Om du vill ha ett varierande arbete där du känner dig som en del av en framtidsutveckling så tycker jag absolut att du ska söka dig som projektingenjör till Prim.